Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agriam. Den här gången så går jag igenom logaritm... Lag lagarna i Matematik 5000, Matematik 2C. Så vi har introducerat logaritmen innan. Jag skulle påminna lite i alla fall om logarit logaritmen. Den säger så här 10 upphöjt del x är lika med i, om och om igen. Endast om. Eh, x är lika med log av i, eh, Det är den som är definitionen. Så om jag har tio log av e, det måste vara också e, Endast om och endast om log av y är lika med log av y. Den här sista här, sista som jag har skrivit här till exempel jag har fem. Det är exakt samma att säga tio upp är lika med, upphöjt till log av 5 är lika med 5. Därför att vi säger att log av 5 är lika med log av det är den som, som säger i, i vår definition. Då. Den här är en jätteviktig definition som vi kan använda på det här sättet. Det är den som jag ska använda här nu. Men innan jag skulle fortsätta. Så jag, Vi skulle börja, er bok har börjat direkt med att bevisa allmänt men jag ska bevisa först med några siffror. Vi ska använda definitionen så som vi har lagt, sagt innan. Eh, jag ska gå igenom. Jag ska visa. Den här. Om jag har en, en konstant är lika med. Det måste vara lika med tio upphöjt till log 5. Därför att log 5 är lika med log 5. den som vi har gått igenom. Ja, Genom att använda eh, definitionen. Så om jag går tillbaka här nu med min skärm så ser ni att om jag har 14 till exempel. Det är samma sak att säga 7 gånger 2 till exempel. Det är också 14. Om jag säger så här 10 upphöjt till 2. Eller upphöjt till log av 14 så får jag också 14. Om jag har tio upphöjt till log av 2 log av eh, gånger 7 gånger 2, så får jag också 14 eller tar jag 10 upphöjt till eh, log av 7 multiplicerar med 10 upphöjt till log av 2. Så får jag också 14. Så vi kallar den här nu då. Kallar vi 7 och 2 som är AB. Vi generaliserar. Vi skriver här först 7 gånger 2. Eller samma sak att skriva 10 upphöjt till log 7 gånger 2. Eller det är exakt samma att skriva log av... 1 är 10 upphöjt till log av 7 multiplicerat med 10 upphöjt till log av 2. Så får vi 17 bägge 2 Om vi gör i, i uh, allmän form, då så har vi... Jag använder A och B också. Vill ni använda en annan? Är det exakt samma säger så här, 10 upphöjt till log A multiplicerat med B eller 10 upphöjt till log eh, A multiplicerat med 10 upphöjt till log B. Som ni vet, som ni vet är att eh, när vi har samma bas så kan, kan vi addera eh, så kan vi addera exponenterna, alltså log av a plus log av b. Så att den här, eh, den här, eh, om vi har log av b, så har vi log av b nu då, är lika med log a adderar med log b. Och Det är samma princip med eh, 7 dividerat med 2. Är det samma sak att skriva tio upphöjt till 7 log förlåt, 7 dividerat med 2. Eller, det är samma sak att skriva 7 upphöjt till log av x dividerat med tio upphöjt till log av två som är, som vi kan skriva tio upphöjt till log av x minus log av två. Eh, exponential, eh, exp, eh, potens potenslog då som vi har. Så att man kan säga att log a dividerat med b, antingen du dividerar direkt där eller tar du varsin log a minus log b. Och sen den tredje har vi... vi har, eh, om vi har... Om um, vi har tre till exempel, upphöjt till x till exempel. Och Det är exakt samma att säga om vi har 3 bara, då har vi 10 upphöjt till log av 3, men har vi också, om vi har 3x nu, det ska vara 10 upphöjt till log av 3, och sen upphöjt till x, därför att vi har x där uppe, men vi har också log som säger så här, vi kan multiplicera exponenterna, alltså log av 3, jag, jag tar lite långt ifrån multiplicera med x. Eller så skriver man på det här sättet. 10 upphöjd till eh, x multiplicera log av 3. Eh, det vill säga, om vi har den här 3, det här nu då. Om vi har och den här är exakt samma som x log av tre. Så vi har log av a upphöjt till y, en konstant är lika med exakt samma tar ni ner i. Jag brukar säga så här, en, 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 en pil som säger att den går ner. Så alla dessa tre kommer vi att använda i den här avsnittet då och uh, jag ska ta några exempel eh, tänkte jag men jag skulle ta den till nästa därför att det är för långt nu. Vi ses då.